moro. Klara? Ferdiga? Ja, det är nära nu. Är det stup eller? Är det en lavinkant? Nej. Det är en lavinkant. Som man har sprängt eller? Hur ser man det? Allting är vitt. Helt okej. Oj. Vilka fel skidor. Det hade kunnat ha varit så fint. Ja. Your choice. Va? Your choice, man. Ja. Kan hända att jag måste göra det här till lunch för de andra. Ja. Du också. Micke. Det är lättare om man bara har ett par att välja på, eller hur? Ja. Ja. Det är även lättare om du inte gör det här första åket för dem. Jag kommer! Pappa, kommer en skidåkare! Nej, det är från hjortarna.
går upp. Hänger på din vänstersida, hänger på klassisk! Vad i helskotta? Kolla på den här! Den har vi inte sett förut.
Jaha, nu har jag fastnat. Hallå! Okej, där under låg jag. Micke! Var är ni? Jag är här! Jag har precis kravlat mig ur en gran. Det är gott som plats. Skrämde jag dig? Ja. Jag har för stor skugga som sånt. Ja. Kör. Det är panorama. Alltså hörni, vänta.